Hej och välkomna till Pressträff Direkt. Idag har vi med oss Funded by Me och vd Daniel Dabasi. Välkommen Daniel. Tack Mats, tack. Vi sänder som vanligt live i Direkt Studios YouTube-kanal och på Facebook. Som vanligt går det också bra att ställa frågor i kommentarsfälten och det kan ni med fördel börja göra redan nu. Jag vill även passa på att nämna att Pressträff Direkt är en samproduktion mellan Direkt Studios och Leica Consulting, varav den sistnämnda också ägs av Funded by Me. Med detta över till dig Daniel. Ni släpper er rapport idag för andra halvåret. Rapporten visar på en markant resultatförbättring, även om det fortfarande är röda siffror. Ta oss igenom rapporten, tack. Ja, tack så hemskt mycket. Det är jättekul att stå här idag. Vi har ju haft ett antal sådana här pressträffar. Jag tycker det är en fantastiskt bra produkt så att företagare där ute tittar på det här. Nej, men det känns jättehärligt att stå här efter ett enormt hårt arbete under hösten. Vi släppte bokslutskommuniké idag där vi sammanfattar det som vi ändå har kommunicerat tidigare, att kostnaderna har sjunkit dramatiskt. Vi har gjort ett jättehårt jobb för att få kontroll på kostnadskostymen under 2019 som under första halvåret präglas av noteringen av förvärvet av Leica Consulting, advokattid. Vi tittar ju på lite andra förvärv också som vi hade tänkt göra efter noteringen som sen skrotades, men kostnaderna var där ändå. Så det är en häftig känsla att stå här idag. Sen är det så att det inte är färdigt, vi har ju lång väg kvar och som techbolag så har man alltid förluster, man har alltid kostnader och vi har gett oss fram på att vi ska bli det första crowdfundingbolaget i världen som har svarta siffror och vi är på god väg dit. Crowdfunding överlag tar tid, vi har ju skapat en ny marknad, vi har skapat en ny teknisk utveckling, vi har skapat en ny produkt som nu på nationell och EU-nivå till och med börjar bli lag. Så man har röda siffror, men jag tror att det kommer komma en punkt inom snar närtid när vi kan visa på vinst i noterad miljö. Och det har alltid varit strategin att vi ska notera oss och sen ta oss igenom noteringen och sen visa att det går att visa resultat. Så jag tänkte jag kommer att ha en liten presentation och du får gärna ställa frågor sen. Jag vet att vi har fått lite frågor i förväg och eventuellt får vi också frågor medan livesändningen pågår. Funded by Me, den noterade aktien, det som jag pratar om idag, består av en koncern och i koncernen består Leica. Leica är IR-specialister och dessutom jobbar vi väldigt mycket med emissionsmarknadsföringar. Vi samäger tillsammans med Mikael Berglund Feminvest som går från klarhet till klarhet. Tanken där att vi ska bygga ett powerhouse för kvinnor som gillar att investera eller som vill investera. Och dessutom så äger Funded by Me andelar i 5 dotterbolag utanför Sverige där vi har licenser och verkar under crowdfunding-paraplyet. Men jag tänkte innan vi grottar ner oss alldeles för mycket så tänkte jag bara dels visa den här roliga kartan som visar vårt genomslag. Det är, ska man bygga någonting idag då måste man tänka globalt från dag ett och att bygga globalt kostar pengar och det är det vi har sett historiskt sett att det är inte jättelätt att etablera sig i massa olika länder, söka tillstånd, ha lokalanpassa plattformar, ha kulturella bedömningar och ändå lyckas. Men bokslutskommunikén är i huvuddrag, för det här är det roliga. Vi har förbättrat resultatet och man kan kalla det för förbättring när det är fortfarande minus, men det ska man göra tycker jag, till minus 3,4 för perioden och det är hela hösten då, så att i och med att vi bara kör halvårsrapporteringar så är det nu i februari och i augusti som vi släpper siffrorna. Det här är ju siffror som tydligt pekar åt en viss riktning och ni som ser våra siffror, ni som kan se detta, ni som kan förstå hur ett bolag utvecklas bör se en extrapolering. Vi har lovat oss att inte göra prognoser till marknaden men vi vill ändå visa att det går absolut åt rätt håll. Resultatet som ni ser landar på minus 0,5 miljoner jämfört med minus 13 perioden innan. Omsättningen fortsätter stadigt åt rätt håll. Även här så har vi mycket kvar att göra. Ni som har följt Leica och Funded by Me historiskt och kan slå ihop siffrorna ser att vi har fortfarande möjlighet att öka denna omsättning betydligt mer än vad vi visar nu. Ändå är det redan nu en förbättring mot förra perioden.
Och det roliga här är också att de här kostnaderna som vi har sänkt är inte av engångskaraktär, det är inte tillfälliga saker, det är inte så att vi har maskerat och har konsulter istället, utan det här är riktiga förändringar som är resultatet av att vi har slagit ihop 3 bra bolag som bidrar till varandras verksamheter. På helår så har vi fortfarande en stor förlust, men min bedömning och styrelsens bedömning är att nästa år så ska det se betydligt bättre ut, alltså helårsresultatet. Dessutom så har året börjat väldigt fint. Vi har mer orderofferter än tidigare ute, mer kundaktiviteter än tidigare. Vi har kundevent där vi till och med nyligen var tvungna att mota bort folk vid dörren för det var fullsatt och folk kom för sent. Sånt är jättekul. Och vi har redan stängt 5 framgångsrika crowdfunding-runder i år och det är ju jättebra. Vi stängde 34 på hela förra året och man kan jämföra oss med våra branschkollegor som stänger 5-6 per år. Så vi är jättenöjda med det. Dessutom så har vi en stabilitet i koncernen, vi har en stabilitet i teamet och vi har också sett att styrkorna från PharmaMe har extrapolerats in mot Leica och vice versa. Just nu så är fokus framåt jättetydligt i organisationen och det är det som är våran huvudmantra och det är lönsamhet i noterad miljö, samt en fortsatt vidareutveckling och dessutom så ska vi bibehålla vår starka position. Jag kommer fördjupa mig lite mer i det, men ni kanske såg en pressrelease som vi släppte i början på året där vi äntligen efter 9 års hårt slit tillsammans med olika finansdepartement, tillsammans med svenska finansdepartementet och tillsammans med branschkollegor jobbat stenhårt för att få gehör på nationell nivå men också inom EU i och med att vi tycker att crowdfunding är viktigt. Och nu har även på EU-nivå tagits beslut om att detta är bra och detta ska stöttas. Lite rolig statistik. Sånt här tycker jag är jättekul. Jag och min medgrundare Arno, vi är technördar så vi grottar ner oss i detaljer. Medelinvesteringen ökade till 38 508 kronor förra året och det här är då på crowdfunding-sajter för det är bara där vi har transaktioner. Medianen ligger på 3,9. Det betyder att väldigt många väljer den lägsta investeringen eller bland de lägsta så medianen blir då 3,9. Minsta investeringen var 250 kronor. Högsta investeringen online, alltså på sajten, är nästan 1,5 miljoner. Största korttransaktionen, och det här tycker jag är lite roligt, att någon har dragit sitt kort och investerat 400 000 genom sitt Amex. Men det är jättekul, det visar att vår tekniska plattform som vi implementerar i våras funkar och den vidareutvecklas just nu. Och den största investeringen offline, eller offsite är 5 miljoner. PharmaMe har ett antal steg innan kampanjen går live. Medlemsbasen har vuxit och det är viktigt därför att medlemsbasen måste växa. Den har vuxit med 11,6% och det här är bara pharmame.com. En fråga som ofta kommer är hur många delägare medelrundan på PharmaMe har och det där varierar från år till år. Vi har legat på 65, 67, 100, 110 men 2019 så hade vi 101 delägare i en runda och det är ju ganska lätt hanterat om man har det som oro med våra partners Capdesk och e-aktiebok och andra som hanterar e-aktieböckerna och kommunikationen efter en runda så är det ju inte längre en så kallad börda som det var för flera år sedan. Största rundan var Fans of Axure, 16,4 miljoner. Jättekul att driva den kampanjen. Vi hade lite över 100 000 unika viewers av kampanjen så vi fick väldigt mycket exponering. Och medelrundan är 2,5 miljoner. Och det här tycker jag det sista är jätteintressant. Vi har ju från dag ett valt ett segment som resten av riskkapitalbranschen och finansbranschen inte tar, alltså mindre rundor. Vi tar det för vi tycker det är viktigt. Mindre rundor skapar dynamik, mindre rundor leder till nästa runda, mindre rundor är jätteviktigt, de skapar jobb. Så att 2,5 miljoner i medelrunda tycker vi är väldigt, väldigt bra. Vi vill ju ligga mellan 0 och 5. Och vi har också sett att vi är effektivast i det segmentet. Runder över 5, 10, 15 miljoner måste bearbetas mer, man måste lägga mycket mer tid på det. Så vi har betydligt större marginal på mindre runder också, dessutom så är det viktigt. Lägesrapporten nu då. Höstens stora utvecklingsarbete ger resultat och ni har hört mig säga det, vi har delat detta tidigare men nu kan ni se det i faktiska siffror. Siffror ljuger inte och resultatet visar tydligt att det hårda arbetet ger resultat och pekar absolut åt rätt håll. Kostnaderna är återigen, de är sänkta permanent och intäkterna är stabila och ökande. Vi bedömer också att konjunkturläget är väldigt fördelaktigt för oss just nu tack vare att 2019 är ett starkt år. 2020 är ett starkt år. Vi ser att noteringar sker. Vi ser också säljaktiviteten i säljrummet som är mycket aktivt.
Så vi har börjat väldigt bra 2020 redan. Början på 2019 var betydligt tuffare på grund av börsklimatet och oron som präglade marknaden. Jag tror den första noteringen i Sverige var någon gång i februari-mars, medan nu i år har vi redan sett en flertal noteringar av vilka Leica till exempel har bistått flera stycken. Vi har sänkt de operationella kostnaderna med 45% medan aktiviteterna ökar, mer orderofferter och mer kundaktiviteter. En viktig sak som vi har gjort är att Leica har ju funnits i 13 år, Fundet har funnits i 9 år. Så vi har påbörjat ett arbete där vi återknyter nya samarbeten med korpfirmor, med inkubatorer, med acceleratorer. Just därför att vi vet att det vi gör är bra och de måste lära känna det nya Fundamami, det nya Leica, det nya Feminvest-samarbetet just för att kunna använda våra tjänster rätt. Och det där ser vi mycket framåt och redan nu har vi sett inflow av kundcases från våra partners. Det här nya EU-direktivet är jätteviktigt, även om det kortsiktigt inte påverkar oss alls. Långsiktigt så påverkar det väldigt mycket. Det påverkar mentaliteten i crowdfunding, det påverkar samarbetsmöjligheterna, det påskyndar konsolideringsarbetet, det kommer säkert dyka upp M&A-tillfällen och liknande. Så för oss att vi har kommit så pass långt, att vi har kommit från att ingen trodde på crowdfunding till att vi är nu noterade, ett stort koncern och dessutom på EU-nivå lyckas påverka är jättehäftigt. Och sen, utan att vara skadeglad, men Brexit är fördelaktigt för oss. Efter Brexit så är vi den största plattformen i EU och då har vi räknat det både på medlemsantal, indraget kapital och främst på stängda cases. Den positionen ämnar vi behålla. Vi tycker att den positionen har vi förtjänat och vi kommer behålla den antingen genom att fortsätta växa som vi gör nu eller genom att inleda samarbete med andra crowdfunding-aktörer som vi redan har lite lösa samtal med. Jag ska inte säga så mycket mer. Det här är också jätteviktigt. Vi stagnerar inte bara för att vi har koll på våra kostnader och för att vi har valt att jaga lönsamhet i noterad miljö, utan vi fortsätter vår tekniska utveckling. Leica digitaliseras hela tiden, Fundamami professionaliseras hela tiden. Vi kommer nu under våren lansera en secondary-tjänst. Det innebär att man ska kunna trada aktier i crowdfundade bolag som är onoterade innan exit eller innan notering. Det är en viktig markör för de som vill investera på sajten. Det gör att det så kallade svarta hålet blir mindre, deras oro kring exit mindre. Så det är en viktig lansering. Vi kommer lansera en beta-variant nu under våren med vår partner Tario. Betallösningen som vi testat sedan förra våren uppenbarligen har det gett resultat. Folk drar sitt kort hela tiden. De föredrar kort över bank-to-bank transfer och dessutom har de valt stora transaktioner. För stora transaktioner över 400 000 där ser vi fortfarande att bank-to-bank transfer är dominerande. Men korttransaktioner är viktigt och den tjänsten utvecklar vi. Och Leica i sin tur förnyar samarbete just nu med korpfirmor, fondbolag och andra som måste förstå helheten av vårt erbjudande. Så att vi fortsätter utvecklas och det är en utveckling som inte heller är kostsam. Många blir ju livrädda när man säger att man ska vidareutveckla. Men vi har ju varit väldigt duktiga på att trolla med knäna, hålla i pengarna och vårt DNA som techbolag gör ju att vi vet hur man spenderar pengar på tech. Ett annat bolag som inte hade haft vår kompetens hade säkert bränt 10 gånger mer pengar för att komma så långt som vi har kommit. Jag visar återigen den här bilden. Det här är viktigt och det här är stort för mig. Det är stort för mig och min medgrundare Arno personligt därför att jag minns hur vi var när vi var unga, glada amatörer 2010 och vi fick idén att vi borde bygga en hobbysajt som hette Fundamami för att hjälpa våra vänner som sen växte och har blivit det här kolossen. Jag är jättestolt att vi lyckas påverka politiken. Jag är också väldigt stolt över att vi har valt rätt strategi från början där vi inte har svartmålat nuvarande finansmarknad, där vi inte svartmålat konkurrenter, där vi inte svartmålat politiken utan vi har jobbat med branschkollegor, vi har jobbat med politiken för att förbättra och förändra. Vår ambition hela tiden har varit att förbättra och förändra och ta ett segment som ingen vill röra. Alltså i crowdfundingen kapitalanskaffningar upp till 10 miljoner där vi är väldigt, väldigt starka. Håll ögonen på det här för det här är en viktig markering inom EU. Att EU kommer så långt att de tar ställning i den här frågan är väldigt unikt. Det händer ju inte och det finns större aktörer än oss som vill ha EU-förändring och inte lyckas. Så att det här händer är nästan en hög vinst på Lotto. Det känns som det för att EU-politik inte är det lättaste som finns. Men vi har haft väldigt bra stöd av svenska finansdepartementet och deras granskningsteam.
Jättetydligt fokus framåt. Här har vi varit jätteduktiga från styrelsenivå hela vägen ner att jobba hårt på fokus. Fokus på lönsamhet är prio just nu. Fortsatt starkt säljfokus, inget tvekan om det. Fortsätta bibehålla vår globala position. Vi kommer också inom kort bredda även Laicas geografiska erbjudanden genom att göra ett första event i Köpenhamn. Om jag inte har fel, jag tror det händer redan i vår. Det ska bli jättespännande att se hur vi kan hjälpa de bolagen där. Vi vill fortsätta vara en uppstickare. Vi tycker att vår DNA är att vi ska vara moderna och fräscha och tänka vad är nästa steg, vad händer efter kullen, hur ska vi vara bäst och snabbast och agilast och fånga trenderna rätt, samtidigt verka under lagen och under en seriös stämpel. Vi vill bibehålla vår ledande position inom EU. Vi är jättestarka. Vi har även verksamhet i Mellanöstern och i Sydostasien. Och därför vill vi verka ännu mer. Men EU är vår huvudprio just nu tack vare den nya lagstiftningen. Och sen fortsätta vår tekniska utveckling. Vårt DNA ligger i tekniken. Tekniken är oerhört effektiv när du väl har byggt det. Och om man tittar på vår absolut bästa säljare är ju vår sajt. Sajten lever dygnet runt, sajten jobbar och det är så vi ska jobba. Vi vill inte skala genom att slänga personal på problemen, vi vill gärna slänga kod på problemen. Personalen hos oss ska jobba med kunder, med marknadsföring, med kundnytta och annat. Tekniken är det som kommer göra oss riktigt stora. Jag vill bara visa en sista markering ungefär hur vår taktiska strategi ser just nu. Som ni märker så undviker vi USA helt och hållet. Även om USA börjar röra på sig när det gäller crowdfunding så är det fortfarande väldigt otydligt. Vi tycker att EU är ganska snarlikt när det gäller den kulturella approachen till investeringar och bolagsbyggande. Sydostasien och EU har gemensamma faktorer och vi har sett att individer från Mellanöstern är intresserade av EU och vice versa. Så att de här geografiska områdena är viktiga för oss och vi kommer fortsätta driva dem på det här sättet. Tack, det var det. Jag plöjde igenom det här snabbt för jag vet att frågorna är viktiga och jag hoppas att jag var tydlig nog. Återigen, innan vi går till frågorna, jag vill bara säga att det känns jättehäftigt att stå här och ha haft den här medvinden som vi ändå haft under hösten och också kärleken som vi har fått från alla våra delägare. Vi är nu nästan 1700-1800 delägare totalt och det är väldigt passionerade människor som har investerat i oss både för att de tror att de kan göra en bra affär på sikt men också för att de vill hjälpa oss att förbättra samhället. Som ni säkert sett så har också våran topp 10 ägarkrets förändrats. Det är väldigt starka, väldigt kunniga, väldigt smarta individer som också är väldigt engagerade. Vi har en inofficiell advisory-grupp nu där de här topp 10 ägarna bistår oss med idéer, med input och hjälper styrelsen. Och jag är väldigt tacksam för att ha den här stora kärleken. När vi noterar oss, då var det tufft, då fick vi en hel del kritik. Men många av dem är säkert kvar och är minst lika kritiska och det får de gärna vara. Men man får inte glömma bort alla fans och alla kunder som vi ändå har och som vi älskar att jobba med. Så tack för att ni lyssnar, tack för ert stöd. Hoppas ni gillar det vi presenterar i den här bokslutskommunikén. Tack för tålamodet. Och jag är mycket förväntansfull inför nästa Pressträff Direkt. Och vem vet, vi kanske har svarta siffror då. Daniel, tack för genomgången. Mycket positiv inställning till framtiden har jag absolut. Jag har fått in lite frågor här. Dels under sändningen men jag har även fått mig tillsänt lite frågor innan sändningen som jag tänkte bolla upp. Du nämnde lite grann, eller vi kan börja egentligen med den frågan om ägarlistan här. En rak fråga från nätet som har kommit in. Vad kan du säga om de nya ägarna? Du snuddade vid det lite grann. Är de aktiva eller är de passiva? Eller både och? Eller hur mycket driver de på? Både och. De är väldigt aktiva, de är väldigt kunniga, de öppnar dörrar, de skickar kunder till oss. De stöttar styrelsen i arbetet framåt. Samtidigt så är de bara delägare. Ingen av dem sitter i styrelsen så det är inte så att de har inflytande på det sättet. Ingen av dem har heller valt att kliva in i styrelsen även om vi har erbjudit dem. Så jag är väldigt glad att de tror på styrelsens strategi, att de ser resultat och att de ger oss det utrymme vi behöver för att komma framåt. Samtidigt så är de ju oerhört kunniga, oerhört smarta och vi kontaktar dem så ofta vi kan för att dra nytta av deras kompetens. Vi har alltid haft starka ägare men den här gången så är det lite nytt blod om man säger så. Lite senioritet
från finansbranschen. De förstår komplexiteten i det vi sysslar med och förstår att vi både är en crowdfunding-sajt som ska vara disruptiv. Vi är också en koncern som ska jobba med noteringar, marknadsföringar, investor relations. Så vi har ju utmaningar som ett klassiskt bolag inte har, som har en linjär verksamhet. Våran komplexitet gör också att vi blir väldigt, väldigt starka och våran kundnytta ökar. Så att jag är väldigt glad över här topp 10-kretsar, men det är inte så heller att de har direkt inflytande, och det ska de inte heller ha. För de är delägare så som alla andra 1700 delägare. Okej, tack. Det var nog lagom tydligt, hoppas jag. Jag hoppar vidare till lite andra frågor. Du nämnde en del i presentationen här om utveckling. Du talade rätt mycket om den nya kostnadsnivån som finns i koncernen. Och det här är en viktig anledning då till resultatförbättringen. Men riskerar inte de här nya satsningarna, till exempel med secondaries, crowdfunding och framförallt teknikutveckling, att göra så kostnaderna ökar igen? Absolut. Hade vi varit sämre på teknik, eller hade inte varit ett techbolag, eller hade vi varit mer oerfarna, hade det här varit jättekostsamt. Jag tror en konkurrent eller en bank eller en aktör i finansbranschen hade säkert, det här hade kostat miljontals kronor. I vårt fall så är det inte. Dels har vi tagit väldigt mycket av kostnaderna, men vi har 9 års utveckling bakom oss. Det är väldigt många miljoner som vi redan spenderar för att komma hit. Dessutom så jobbar vi väldigt mycket på klassisk tech-sätt. Att du gör en MVP, du mäter, du tänker digitalt, du har enormt många mätpunkter, och det gör att dina beslut blir datadrivna. De blir inte emotionella, de blir inte heller min magkänsla eller min medgrundares magkänsla eller din magkänsla, utan det blir datadrivna beslut baserade på riktiga användarupplevelser. Så att nej, min bedömning är att de satsningar vi har framåt är av marginell kostnad, och den här kostnadsbesparingen kommer att vara bestående. Okej, bra. Hoppar över lite då rent till bara tillväxten också som du är inne på. Det är fokus på tillväxt och lönsamhet. Men hur ser tillväxten ut inom de segmenten ni är verksamma inom? Om vi börjar med crowdfunding-segmentet, vad kan man säga? Finns det väldigt bra fråga. Så crowdfunding är cykliskt. För 9-10 år sedan så var det ju strange och quirky och farligt. För 5-6 år sedan blev det, men det här verkar funka, men är det bra nog? Crowdfunding har mognat, det kan man konstatera. Det har blivit seriöst, vi har fått riktigt bra branschkollegor. I Sverige har vi Pepins, vi har ju Tessin som gör fastighetscrowdfunding, vi har Investor i Finland. Så crowdfunding har absolut mognat. Vi märker också att volymerna ökar dramatiskt inom hela EU och världen. Inget snack om det. Peer-to-business lending inom crowdfunding växer mest. Vi verkar inte alls i det inom EU. Men det är ingen tvekan om att crowdfunding mognar. Och det absolut intressantaste är att kundbolagen börjar se crowdfunding som en first stop, inte som en last resort. 5-6 år sedan så kunde vissa kundbolag använda crowdfunding när de hade provat allt annat. Nu väljer vissa oss taktiskt. Därför att det är både snabbare pengar, smartare pengar, aktiva pengar och tydligare pengar. Dessutom så får du den här ambassadörsmassan som de facto hjälper ditt bolag. Att lagstiftningen har blivit tydligare sedan 2018 och framåt har hjälpt oss enormt. Därför fram till våren 2018 så var det stor skepsis kring, är det här verkligen lagligt? Kommer det här att stoppas? Så att vi nu äntligen får rätt, och att alla ser att vi hade läst på, att vi hade spenderat pengarna rätt på legal opinions, det är ju en enorm styrka. Jag säger återigen, crowdfunding har bara börjat. Crowdfunding ligger i vår DNA. Vi har crowdfundat i hundratals år. Den enda skillnaden mellan då och nu är att nu gör vi det tekniskt bättre, vi gör det globalt, vi gör det i realtid, och den stora massan börjar vakna och de vill vara delaktiga. Vi har ju över 250 000 medlemmar nu i systemet. Det är ju ingenting av potentialen, och vi märker att mer och mer folk upptäcker bra bolag. Så frågar du mig så är det ingen tvekan om att crowdfunding mognar. Långt svar, men jag är jättepassionerad kring den här frågan. Ja, nej, men det är bra. Jag misstänkte att du skulle landa någonstans i den riktningen faktiskt. Men frågan måste ändå ställas. Ja. Om vi hoppar över till de andra verksamheterna då, som ju primärt är relaterat till olika former av kapitalanskaffning. Primärt för i noterad miljö. Ja. Hur är tillväxten inom det segmentet? Jättebra. Det här är också viktigt. Laicas huvudverksamhet är emissionsmarknadsföring och specialister som vi är. Vi är väldigt beroende av ett konjunkturläge där många bolag noterar sig eller tar in kapital eller gör bra ifrån sig och behöver kommunicera till marknaden, eller har det tufft och behöver kommunicera till marknaden. Så att marknadsläget från andra halvåret 2019-2020 verkar vara mycket fördelaktigt för oss. Men värt att notera,
både Leica och Fundit är oerhört välrustade även i en nedåtgående klimat. Vi vet att om till exempel i november, om det amerikanska valet är för kaosartat, så lär det påverka finansmarknaderna. Vi är välrustade därför att våra produkter funkar både i låg- och högkonjunktur hos våra kunder. Och det är nästan så att i en lågkonjunktur så behövs våra tjänster ännu mera. Och det har vi sett både i crowdfundingen och i Leica, att senaste åren när affärsängelklimatet har kallnat lite grann, ja, men då har våran exponeringsprodukter behövts mycket mera. Så tittar man både på Feminvest, Leica och crowdfundingen, där har våra tjänster efterfrågats mer. Vi märker nu på orderstocken och när vi ringer kunder. Och vi har också blivit tydligare på det vi gör. Och jag skulle nog hävda att vi är bland de effektivaste på marknaden just nu. Okej, tack. Jag ska runda av lite med en fråga. Tiden springer iväg. Jag har kommit in några frågor av liknande karaktär här och jag summerar väl ihop dem till ungefär att pengarna tar slut under 2020 om inget relativt stort nytt positivt inträffar. Vad skulle det kunna vara? Vad kan vi förvänta oss när det gäller nyemission och så vidare? Bra fråga, jag får den ibland. Jag ska försöka vara så tydlig jag kan. Så att vi säljer ju, så att vi har ju revenue. Samtidigt så har vi vi är ändå 16 anställda och vi har också kostnader för allt vi gör. Så att jag utesluter inte att vi kanske behöver ta in kapital under våren, och styrelsen kikar just nu på olika lösningar. Vi har ju tagit oss hit under de senaste 9 åren genom att göra ett antal olika scenarier. Så vi har gjort allt från egen crowdfunding till riktade emissioner, till företrädesemissioner, till att vi har förhandlat med banker. Så just nu, det enda jag kan säga, i och med att vi inte fattat något beslut och vi är inte där än, så jag kan säga att vi utesluter inte det. Därför att tittar man på våran balans och på de siffrorna vi släppte nu, så kanske vi närmar oss en punkt där vi vill göra en emission. Jag är inte rädd för sånt. Jag tycker det är kul att göra emissioner. Det är ändå vår core business. Och när man gör emissioner så passar man på att få lite uppmärksamhet. Man får marknadens nya ögon, och dessutom så får man nya delägare till systemet. Så man ska inte underskatta värdet av det. Många blir ju livrädda när de hör att ett bolag ska ta in pengar. Jag ser det och har alltid sett det som en ganska rolig övning och en ganska viktig övning för att passa på att marknadsföra sig. Så att även om jag är vag här, jag kan inte säga mer än så, därför det finns inget formellt beslutstaget. Utan vi sonderar konstant terrängen, och det har vi gjort de senaste 9 åren. Okej, Daniel, jag tackar dig för den här sändningen och jag tackar alla er som har tittat och på återseende. Tack så hemskt mycket.